Redan på 40-talet så fanns det planer att bygga en ringled runt Stockholm så att trafiken mellan Stockholms förorter inte skulle behöva åka in i Stockholms innerstad. Idag så har vi kommit hit till norra delen av Norra länken som är den sista delen av Stockholms ringled. Tanken var ju att när vi kom hit så skulle vi fortsatt ner till Sickla söderöver och bilda en sammanhängande ring. Men 2018 så tog de här planerna stopp, åtminstone tillfälligt. Och idag ska vi prata mer om ringleder och framförallt Stockholms ringled. Konceptet med ringleder började spridas på 30-talet när vägar runt städerna uppgraderades och byggdes ihop för att leda den ökade trafiken runt staden för att minska trängseln i centrum. Fördelen med en ring det är givetvis att du alltid har två möjliga färdvägar. Kommer du söderifrån och ska norröver så kan du välja både att åka österut eller västerut för att ta dig runt. På så sätt skapar en ring i många fall dubbel kapacitet. Idag kan vi se ringleder i många städer som är ungefär lika stora som Stockholm. Exempelvis finns de i Sofia, i Amsterdam, Bukarest och Madrid. De finns i München, Rom, Rotterdam och Manchester. Större städer som London har 2 ringleder, Moskva har 3 och Peking har inte mindre än 5 ringleder och ytterligare en ringled under konstruktion. Och konceptet med ringleder funkar även med spårtrafik som Londons klassiska Circle Line. Ringlinjer finns också i Moskvas tunnelbana och i Singapore. Och sedan 2019 så finns det även en ringlinje hos våra bröder i Köpenhamn. Tanken på en ringled runt Stockholm, en cirkulär väg, den fanns redan på 1920-talet. Och Västerbron, som vi nu går på, en väldigt vacker utsikt för övrigt över Stockholm, den invigdes 1935, det är en del av den planen som fanns på 20-talet. Och då var ju även planen att det skulle gå en Österbro på andra sidan Stockholm mellan Södermalm och Östermalm. Och man utlyste till och med en internationell tävling på att designa en östlig förbindelse. Men den blev aldrig av, trots att Västerbron faktiskt var en stor trafiksuccé. Både för bilar, men då gick det även spårvagnar här över Västerbron. Den här blev aldrig av, man insåg att vi behöver en led som går ännu längre ut. Och på 60-talet så började man faktiskt bygga Essingeleden som en del av det. Den stod klar 1966-1967 när vi bytte till högtrafik. Och då gick Essingeleden upp till Fredhäll bara. Sen några år senare så förlängde man den även upp till Norra Stationsgatan. Essingeleden byggdes för upp till 80 000 bilar om dagen och för att vara en del av en framtida ringled. Men efter Norrmalmsregleringen var förändringsviljan i Stockholm mindre och en något sämre ekonomi gjorde att ringleden lades i malpåse. Norra Stationsgatan och Årstavägen blev proppar i trafiken i årtionden framöver. Men trots köer blev Essingeleden ändå populär eftersom Klarastrandsleden inom stan också blev igenproppad. Samtidigt hade tunnelbanan slutat att byggas ut 1985 så när som på Skarpnäck och pendeltågen trängdes med SJ-tågen och var ständigt försenade. Essingeleden hade därför 120 000 fordon per dygn vid slutet av 90-talet, alltså långt över kapaciteten. På 80-talet så hände någonting. Det känns som att kampen mot ny infrastruktur hade segrat. Framtidsinvesteringarna uteblev. Och jag tror inte att det var en miljöaspekt som gjorde att man inte gjorde satsningarna, för även tunnelbanan ansågs ju färdigbyggd. Sedan 1985 så har vi bara fått en ny tunnelbanestation. Och då har vi ändå blivit 800 000 människor mer i Stockholms län. 1992, då insåg man det här och då kom en blocköverskridande överenskommelse mellan Socialdemokraterna, Moderaterna och dåvarande Folkpartiet, som kallas för Dennispaketet. För Stockholm då behövdes rustas. Dennispaketet var i korthet en plan att rusta både kollektivtrafik och vägar. Tåglinjer skulle breddas, snabbspårvägar skulle byggas och det skulle komma ett stombussnät till innerstan. Men nya vägar skulle också byggas, bland annat förbifarten och framförallt kanske skulle man bygga klart ringleden, det vill säga norra, södra länken och österleden. Dennispaketet är samtida med Öresundsbron och båda de här projekten kritiserades framförallt av Miljöpartiet och Centerpartiet. De menade att nya vägar leder till mer trafik.
Men det finns även andra faktorer som också leder till mer trafik, nämligen en ökad befolkning. Och Stockholm har de senaste åren varit den snabbaste växande staden i Europa. Och att bygga bostäder längre ut från stan, det är en annan faktor som också leder till längre resvägar och därför mer trafik. Men låt oss alldeles strax titta på om biltrafiken i Stockholm har ökat sedan dess. För trots skeptikerna, så 2004 så invigdes Södra länken mellan Sickla och Liljeholmen och 10 år senare även Norra länken mellan Norra Stationsgatan och Värtahamnen. Nu var ringleden åtminstone ett C runt Stockholm, men utan den kapacitetshöjande Östra länken som skulle möjliggjort trafik i 2 alternativa färdriktningar. Så hur blev det då med den ökade bilismen till följd av Södra och Norra länken? Låt oss nu slå hål på en myt. 1990 var biltätheten i Stockholm 366 bilar per 1000 invånare. När Södra länken invigdes 2004 var tätheten 403 bilar per 1000 invånare för att senare 2019 var nere i 394 bilar per 1000 invånare. Biltätheten har alltså sjunkit sedan vi byggde Södra och Norra länken. Det är alltså snarare en ökad befolkning som lett till fler bilar, inte ringlederna. Pendlingen då? 1990 var andelen som valde kollektiva färdmedel för att pendla in till stan eller från söder till norr 54%. Men idag reser 71% kollektivt. Således har andelen som väljer bilen minskat trots ringleden. Kan det vara så att bensinen blivit så pass mycket dyrare så att folk avstår från att köra bil? Bensinen har faktiskt mer än fördubblats i pris sedan 1990, men mest på grund av inflation och till följd av högre skatter. Men SL-kortet har faktiskt blivit mer än 4 gånger så dyrt under samma tidsperiod. På 40 år så fick vi alltså fler invånare. Vi fick fler vägar och vi fick dyrare kollektivtrafik. Men trots det här så ökar alltså andelen som åker kollektivt och biltätheten minskar. Det finns andra faktorer som påverkar de här siffrorna också. Men vi kan åtminstone slå hål på myten att fler vägar alltid leder till mer trafik. Så vill vi minska köer, vill vi minska trängsel in i stan om korta restider, låt oss bygga klart ringleden. Östlig förbindelse är den sista felande länken i Stockholms ringled. Trafik från söderortskommunerna Nacka, Värmdö, Tyresö och Haninge med 300 000 invånare till norrortskommunerna Lidingö, Solna, Danderyd, Täby, Vallentuna, Österåker eller Vaxholm, också med ungefär 300 000 invånare, måste idag antingen åka hela vägen runt Stockholm och belasta både Essingeleden, Södra och Norra länken eller ta den kortaste vägen genom innerstan. Östlig förbindelse skulle också göra att all trafik rakt söderifrån eller norrifrån får 2 alternativa färdvägar, vilket skulle minska belastningen på en redan överbelastad Essingeleden. Leden skulle gå i en tunnel för att lämna minimal påverkan på naturen. Dessutom kan avgaser och vatten då renas. Men östlig förbindelse är inte bara en väg. Här skulle också göras plats för en spårväg i en separat parallell tunnel som skulle binda samman tvärbanan med Spårväg City och Lidingöbanan. Det skulle möjliggöra att tvärbanan skulle kunna få fördelen av en cirkulär form och även kunna dela verkstäder och depåer med Lidingöbanan och Spårväg City. 2018, då kom man på att vi har faktiskt inte råd att bygga klart ringleden, i alla fall inte just nu. För vad som händer nu är också att vi bygger ut tunnelbanan, vi bygger förbifarten, vi ska förlänga Roslagsbanan kanske till T-centralen och även bygga Spårväg Syd. Så det är mycket positivt som händer. Men idén och planen med en ringled finns ju faktiskt redan kvar. Det finns ju en färdig plan. Så jag tror att det är extremt viktigt att vi vårdar idén på en ringled runt Stockholm. För att vi tittar oss runt i Sverige också just nu så har vi har en hög arbetslöshet. Vi har haft en stor befolkningstillväxt framförallt i Stockholm men även resten av landet också. Många personer har kommit från andra delar av Sverige till Stockholm och även andra delar av världen till Sverige. En stor del av befolkningen som också saknar jobb. Så jag tror att låt oss utnyttja den möjligheten. Här saknar vi även bostäder. Samtidigt som vi också vet att vi har en trängsel i trafiken. Så vad Stockholm behöver tror jag är
politiker som vågar satsa på infrastruktursatsningar som Ringleden. Politiker som vågar inge en framtidstro. Infrastruktur är trots allt en investering, en kostnad vi tar nu, men som faktiskt åtnjuts av nästa generation stockholmare. I nästa avsnitt då ska vi titta på en del av infrastruktur som är faktiskt vital och som kommer att bli av, nämligen förbifarten. Vi ses då.